måste akta sig så ingen ser. Hej och så ingen ser när man lyfter kistan fylld med guld. Hej och fylld med guld. Så dansa, dansa, dansa med mig så att jag kan lära dig. Så dansa, dansa, dansa med mig så att jag kan. Ett skepp det kommer seglande för att hämta dig min vän. Ett skepp det kommer seglande och tar dig ut igen. Och tar dig ut igen. Singelidudelidamdamdej och singelidudelidamdamdej. Singelidu och singelidej och singelidamdamdej. Vinden det viner och himmelen är grå. Och vågorna höga så det är svårt att gå. Skeppet rullar så. På singelidudelidamdamdej och singelidudelidamdamdej. Singelidu och singelidej, singelidamdamdej. En nattedimma den var tät, man hörde ingenting. Och skeppet gled så sakta, för det fanns ingen vind. För det fanns ingen vind. Åh, singelidudelidamdamdej. Singelidu, singelidej och singelidamdamdej. Så hördes det grissel, det var någonting som kom. Ett skepp så mörkt som natten, segla utan någon vind. Segla utan någon vind. Och singelidudelidamdamdej och singelidu. Singelidu och singelidej, singelidamdamdej. Ett skepp som försvunnit kom solen åter upp. Och ingen ville prata om vad man hade sett. Om vad man hade sett. Och singelidudelidamdamdej och singelidudelidamdamdej. Singelidu och singelidej, singelidamdamdej. Singelidudelidamdamdej och singelidudelidamdamdej. Singelidu, singelidej och singelidamdamdej. Hur petar man näsan med en krok? Hej ho, kapten krok. Hur knyter svörerna på sin sko? Hej ho, kapten krok. Hur kliar sig i huvudet när allt går på tok? Hej ho, kapten krok. Hur sitter han i havet och slåss med haj? Hej ho, kapten krok. Vad ska vi göra med kapten krok? Vad ska vi göra med kapten krok? Vad ska vi göra med kapten krok? Jo, slänga ner i grop. Hej! Vad ska vi göra med kapten krok? Vad ska vi göra med kapten krok? Vad ska vi göra med kapten krok? Jo, slänga ner i Jag mönstrade på skeppet som hette Svarta Sol. Jag seglade på havet mellan Brasilien och Peru. Vågorna var höga och jag var 14 år. Skeppet var mitt hem och bara hav jag såg. Skeppet var mitt hem och bara hav jag såg. Långt bort i horisonten vi såg ett skepp en dag. Och när det sen kom närmare, kapten ropade och sa: ladda kanonerna, det kommer att bli strid. För det är piraterna från Tranås som jag ser. För det är piraterna från Tranås som jag ser. Kanonerna de dundrade, pirater överallt.
Skeppet sjönk till botten och havet smakade salt. De hala mig ombord och kaptenen sa som så: vill du bli pirat eller simma i det blå? Ja, havet alltså. Så blev jag pirat på skeppet Boxholm 2. Nu seglar vi på zoomen, på zoomens bölja blå. Vi rövar så mycket som vi bara kan. Ibland så händer det att vi rövar från varann. Ibland så händer det att